Hej, jag ska ge dig som är ny som chef lite tips och idéer om vad du kan behöva tänka på när du kliver in i den här nya yrkesrollen. För det som är väldigt viktigt att komma ihåg, det är när man blir chef så kliver man faktiskt in i ett helt nytt yrke. Det som är spännande när man kliver in i det här nya yrket, det är att du byter utgångspunkt i ditt yrkesliv. Från att ha haft ansvar för dig själv och dina prestationer, naturligtvis samarbeten med andra och sådär. Men ändå huvudsakligen dig själv och det som du är bra på. Så kliver du nu in i det perspektivet att du ska hjälpa andra att lyckas. Din roll blir huvudsakligen att stå bakom, hjälpa, coacha, stötta och skapa förutsättningar för andra. Och det där är ju ett ganska stort kliv in i ett nytt sätt att tänka. Så här behöver man verkligen vara förberedd att man har nya utmaningar och nya mål för det som man ska göra. Och idag är det ju väldigt vanligt att det coachande, stöttande ledarskapet är det som gäller. Så att du ska helt enkelt skapa de här förutsättningarna för dina medarbetare. Någonting som ofta kommer upp när man pratar om det här med att vara chef, det är skillnaden på chef och ledarskap. Och då kan man ju säga det att chef, det blir man ju. Det är ju en utnämning och det är ju ett mandat man får uppifrån. Du får en roll som chef och därmed får du också befogenheter juridiskt. Du har ansvar för budget, du har ansvar för arbetsmiljö. Du har ansvar för sånt som faktiskt går att... Ja, man kan bli lagförd om man inte sköter de här sakerna. Det här juridiska ansvaret, det ska ju inte skrämma dig, men det är viktigt att vara medveten om att du har ett juridiskt ansvar. Det betyder till exempel att du kan ju inte blunda för brister i arbetsmiljön, utan där måste du vara vaken för att åtgärda saker som inte är bra. Så man får ett juridiskt ansvar. Man får ju också makt och ja, med det mandat man får som arbetsgivare så har du ju makt att påverka andra människors liv. Du kan befordra, du kan faktiskt säga upp dem, du kan belöna det ena och det andra. Och just den här makten gör ju att människor kommer att se på dig på ett annat sätt än när du bara var en i gänget. Det här blir ofta en lite så här överraskning för dem som kliver in i sitt första chefsjobb. Ja, men det är ju bara jag. Jag är ju densamma, brukar man få höra. Jag har ju coachat många chefer som är liksom lite tagna på sängen av det här att relationerna blir så annorlunda när man blir chef. Ja, men det har att göra med att du har en ny roll. Du har en maktposition gentemot dem som du tidigare då var kollegor med. Ledarskapet då? Ja, men det är ju någonting som erövras underifrån, brukar man säga. Det är ju det som egentligen händer när andra människor litar på dig, ser dig som en förebild. När de upptäcker att du finns där för att stötta dem, de kan se upp till dig, de kan vilja följa dig. Och om du går till dig själv, handen på hjärtat, vad är det som gör att du kan acceptera en person som ledare? Om du ser tillbaka i ditt liv, vad är det som har gjort att du har tyckt att en ledare är bra? Och vad är det som har gjort att du inte tycker att det känns bra att bli ledd av den personen? Det här är någonting som man kan ta med sig som en erfarenhet och fundera över hur ska jag vara en bra ledare för de här personerna? Hur ska jag motivera dem? Hur ska jag erövra deras förtroende? Så det där är en viktig del utav den här helheten, att vara chef men också ha ett ledarskap. Något som också är viktigt det är ju när du kliver in i en chefsroll, på vilken nivå är du i organisationen? För chefsroller och chefskap kan ju se ganska olika ut beroende på är du första linjens chef, alltså har du direkt kontakt med de som är anställda eller sitter du högt upp i organisationen och ska påverka mer av strategiska beslut och leda via andra chefer. Det vanligaste är väl när man är ny som chef, det är ju att man blir chef över de som man tidigare har varit kollega med. Och där gäller det ju verkligen att förstå att jag kliver nu över i en helt ny situation där jag inte längre kan ha kompisarna i min arbetsgrupp, utan jag måste ha kompisar som också
är chefer liksom jag. Därför att dina medarbetare kommer ju, som jag nyss sa, då, att ha en annan känsla för dig, ett annat förhållningssätt till dig. Så du behöver helt enkelt nya kompisar. Och du behöver tänka på att det du ska utvärderas och mätas på är andra saker än när du var medarbetare. Så de där sakerna behöver man få på plats. Men något som är jätteviktigt är att man skaffar sig stöd, att man har en mentor kanske, att man har en person som man kan prata fritt ur hjärtat med. Det ska inte vara din chef, utan det kan vara någon som står neutral i förhållande till dig och företaget. Någon som du kan diskutera saker och dilemman som kommer upp i ditt chefskap. Något som också är väldigt bra är att gå en ledarutbildning i början. Därför att där har du chansen att få möta andra som är nya som chefer. Och du får chansen att lära dig saker som är väldigt viktiga i det här nya yrket. Så det är någonting som jag verkligen rekommenderar dig om du har fått en ny chefsroll. Se till att få utbildning, se till att få en ny peer group, en kompisgrupp där du kan prata fritt ur hjärtat och gärna en mentor eller coach. Någonting som du också kommer märka när du blir chef, det är att det är väldigt många motstridiga krav på dig. Det den ena gillar tycker inte den andra om. Och hur du än är som person så kommer du märka att det finns synpunkter. En del tycker att ja, men chefen ska vara en i gänget, chefen ska vara involverad, vara med oss här på golvet. Och några tycker nej, chefen behöver hålla lite distans. Några tycker om chefer som är väldigt personliga och öppna. Några tycker om chefer som är mer strama och tillbakadragna. Några tycker att chefen ska driva hårt och fatta beslut. Och några tycker att man ska vara väldigt involverande och samskapande. Så att du behöver helt enkelt hitta din egen plattform. Hur vill du vara som chef utifrån dina personliga egenskaper och utifrån de naturligtvis förväntningar och ramar som finns i ditt nya yrke? Så du behöver fundera, prova, hitta hem, hitta rätt. För autenticitet, alltså äkthet, det är väldigt viktigt för att bli en ledare. För att människor ska känna att de litar på dig. De märker att du är inte på låtsas utan du är genuin och på riktigt. Och där behöver man ha en stund på sig för att hitta hem. Det är inte förbjudet att vara nybörjare och att prova. All vår början blir svår, det är ju så i alla roller. Innan man blir trygg i sitt chefskap så krävs det en del tid som får förflyta. Och jag har ju träffat väldigt, väldigt många nyblivna chefer. Och jag skulle säga att efter ett par år i chefsrollen så börjar man i regel hitta sin plattform och hitta hem. Och känna att ja, men det här är jag. Det här står jag för. Det här vill jag vara. Någonting som är bra att redan från början ha med sig som ett medvetande, det är att det finns några speciella utmaningar som du behöver hantera när du blir chef. Dels just den här övergången från att vara en i gänget och bara liksom ha din egen prestation att hantera till att vara ansvarig för en grupp. Där behöver du verkligen bottna. Det är jätteviktigt, den här transformationen in i en helt ny yrkesroll. Och jag skulle också säga så här, utifrån alla de nya chefer jag har mött genom mina dryga 20 år som ledarskapskonsult, så är det inte förbjudet att inse att jag provade att vara chef. Jag insåg efter ett tag att nej, det här är inte min grej. Jag har mött många nyblivna chefer som efter ett par år kanske känner att nej, men jag har investerat så mycket i min expertroll. Jag har lagt så mycket arbete, utbildning och energi på att lära mig att vara specialist. Så jag vill inte kasta bort det. Jag vill inte bli en generalist som står bakom andra i första rummet. Utan jag vill gå tillbaka en expertroll. Så det är inte heller förbjudet att vända om. Det är viktigt att göra ett val där utifrån att man har prövat. Och många blir tillfrågade om att bli chef och vet inte riktigt, är det här jag vill? Ja, men prova. Och sen får du utvärdera, är det här din grej? Det som också blir vanligare och vanligare är att man går emellan att vara chef och att inte vara chef. Och det är ju verkligen ingen prestigeförlust.
Lyckligtvis så finns det många sätt att göra karriär idag. Så att det här att inte vara chef, det behöver ju inte betyda att du på något sätt får mindre inflytande och så. Det kan du ha i en expertroll också. Någonting som är rätt påtagligt för de flesta, det är ju att man får en känsla utav ensamhet till en början när man blir chef. Speciellt när man blir chef för egen grupp. Därför att just de här förändrade förhållandena gör ju att man kan känna sig lite utanför gruppen. De kanske inte frågar dig, vill du gå med och ta en öl, vill du käka lunch? Det blir ett avstånd. Och det handlar inte om att de tycker illa om dig, utan det handlar om din nya roll och din nya position. Den där ensamheten måste du hantera med nya kompisar så att säga. Och det är andra chefer och det är kollegor som har ungefär samma jobb och utmaningar som du. Så där är det jätteviktigt att hitta en ny grupp. Något som man också märker när man blir chef med den här makten man har över andra. Du ska sätta lön, du ska ge feedback, du ska bedöma prestationer. Det gör att du kommer att behöva fundera över varför tycker du som du gör om andra människor. Det kan vara tydligt för dig själv efter ett tag att du har mycket lättare för Kalle än för Elsa. Du kan liksom känna att du kanske blir lite orättvis. Du befarar att du blir mycket mer förtjust i några medarbetare och har svårare för andra. Det här är ju, det är ju inget konstigt. Så här är ju vi människor. Vi tycker ju olika om varandra och vi gillar vissa personligheter och vissa förhållningssätt bättre. Men det man behöver som chef är att fundera över vad är det som händer med mig när jag möter den här personen som jag har svårt för? Eller vad är det som händer om jag blir väldigt, väldigt förtjust i någon och faktiskt kanske favoriserar på ett orimligt sätt någon bara för att kanske påminner om någon i ditt förflutna? Vi har ju ett sätt att blanda ihop gestalter från vår historia med det som vi möter i nuet. På gott och på ont. Ibland favoriserar vi människor därför att de påminner om en person som vi har gillat i det förflutna. Ja, men han påminner så himla mycket om min kusin Janne och jag kom så jättebra överens med honom. Då kanske vi övertolkar när vi möter någon som har drag utav Janne. Och likadant när vi möter någon som vi inte gillar. Åh, hon är precis som, ja, ni vet, någon person som man inte har gillat i det förflutna. Försök att vara självkritisk där och ta ett steg tillbaka och fundera över vad är det hos mig som gör att jag tycker om eller inte tycker om en person. Så det där leder dig in på ett nytt spår utav reflektion, personlig utveckling, att förstå dig själv, förstå din historia. Många som kliver in i en chefskarriär kliver också in i en väldigt kraftfull personlig utveckling. Det här är ju ett enormt tillfälle till växt som vuxen. Men det kräver också naturligtvis mycket. Och i och med att man börjar utvecklas själv, man börjar fundera över sig själv, man får ideligen påfrestningar i form av svåra möten med andra människor, roliga möten. Du får tillgång till information, samtal och makt. Det gör ju någonting med dig på en massa olika plan. Det som ibland händer är att den här personliga utvecklingen man kastas in i gör att du får ett förändrat förhållande till personer i din omgivning. Plötsligt så påverkar det dina privata relationer också. Därför att du växer och kanske de runt omkring dig inte växer på samma sätt just då. Och det kan också vara någonting som man behöver hantera. Något som är väldigt viktigt när man blir chef, det är ju att inse att jag behöver inte göra allting själv. Den här prestationsfällan tycker jag är väldigt vanlig. Att man är så hedrad av att man har fått ett chefsjobb, man vill leva upp till förväntningar och så. Så att man jobbar hjärnet, man tror att man måste vara stålmannen eller stålkvinnan och göra allting själv. Och gör inte det. Jag menar att vara ambitiös, självklart, det är någonting som ofta följer med. Många som blir chefer är ambitiösa, det är därför man har fått frågan. Men du ska inte göra misstaget att tänka att jag ska klara av allting själv. Därför att du behöver delegera, du behöver involvera, du behöver visa medarbetare att de kan göra saker. Och du behöver också utmana folk så att
du inte tänker, ja men jag vill inte göra mig impopulär genom att be den här personen sitta över ikväll, jag gör det hellre själv. Du kanske ska våga utmana, för du kommer i situationer där du måste trycka på, där du måste vara lite obekväm. Och det här är kanske det svåraste chefsrollen. Du kommer inte att vara populär hos alla alltid. Och det är inget fel med det. Jag menar, du blir inte en dålig person eller en dålig chef för att du tillfälligt blir lite impopulär hos vissa. Det följer med ett gott ledarskap, skulle jag säga. Att man faktiskt vågar stå upp för vad man vill och vad man kräver och vad man förväntar sig. Sen kan man ju fundera över det här med att vara man och kvinna också i arbetslivet. Om du är kvinna och blir chef, vad är dina förebilder? Hur ska du vara som kvinnlig chef? Hur ska du vara som manlig chef? Många tycker ju att det är olika krav på män och kvinnor. Och det där kan man ju behöva fundera över, kanske prata med sin chef om. Och för övrigt så är det väldigt bra att prata med sin chef regelbundet om vad är förväntningarna på mig? Vad har du för förväntningar på mig? För att där behöver man hitta en bra synkronisering mellan de förväntningar som finns på dig och det som du känner att där kan du leva med. Något som jag skulle vilja säga om chefsrollen idag, liksom att komma ut som ny chef i den här tiden, liksom där vi har ett samhälle som är satt under ganska stort förändringstryck och där vi har mycket påbud om att vi måste jobba med innovation, vi måste jobba med att spana långt fram, vi måste ha koll på vad som händer, inte bara här och nu utan långt framåt. Så finns det ett antal färdigheter som du behöver bli särskilt bra på och det har att göra med det höga förändringstrycket. Man brukar prata om att vi behöver ha ett agilt, ett flexibelt ledarskap idag. Och den här agila kompassen som du ser här på den här bilden, den identifierar ett antal viktiga färdighetsområden som är väldigt bra att lära sig, vare sig du är ny chef eller om du har jobbat länge. Men jag kan bara kort säga någonting om dem, för det är i den här kontexten du kliver in som ny chef. Ja, kontextförståelse, att ha koll på vad som händer i omvärlden, det är oerhört viktigt. Det är nästan en förutsättning för att kunna leda idag. Att prata med sina medarbetare, vad är det som händer runt omkring oss? Här är våran grupp, här är våran avdelning eller vad man nu jobbar med. Vad händer runt omkring i företaget, organisationen? Vad händer utanför? Något som också är jätteviktigt som färdighet är intressentförståelse. Att vara duktig på att se vilka ska vi skapa värde och nytta för, att kunna prata om det och kunna få det som en medvetenhet hos alla sina medarbetare. Och du som är chef har naturligtvis dina medarbetare som väldigt viktiga intressenter. Det är ju dem du ska få att utvecklas och flyga, så att säga. Kreativ problemlösning, ja, det är den här sanningen att flera perspektiv berikar en problemlösning. Idag så möter vi väldigt många olika dilemman i våra organisationer där det inte finns en enkel och självklar lösning utan där man kanske måste bolla olika scenarion, olika lösningar där flera personers inspel och perspektiv berikar den här lösningen. Och det finns många bra tekniker för att jobba med den här kreativa problemlösningen. Där ska du också bli duktig. Och slutligen då det personliga ledarskapet, att verkligen jobba med dig själv, din personliga utveckling. Våga gå in i situationer som är tuffa, krävande. Inte ducka, inte liksom låtsas som att du inte ser. Där har man riktigt stora utmaningar men också väldigt mycket att vinna. Det som är så väldigt spännande med att bli chef, det är ju att du får ju en knuff, en trigger in i en personlig utveckling. Så det gör ju ditt liv säkert mycket mera rikt och du kan ta stora kliv i din personliga utveckling om du tar chansen. Så som du förstår, att bli chef och vara ny chef, det är jättespännande. Så välkommen på den här spännande resan där du har alla chanser att både skapa värde och nytta för andra och kanske för världen, för att vara lite storvulen.
men också för dig själv. Lycka till!